Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt TV och Glimts hockeymagasin här, och vi befinner oss på Motortrend på Romgatan i Karlstad, och jag har fått två gäster, två experter, och vi börjar med Thomas Rundqvist, välkommen. Tack för det. Thomas Fröberg tillbaka här också, välkommen. Tackar. Ha grabbar, mitt i vintern här, vad säger du om hockeyn till nu? Ja, nej, men det har väl varit ungefär som förväntat tycker jag. Det är väl något lag som kanske inte svarat upp till förväntningarna, något som har gått lite bättre, men annars så har det väl tuffat på ungefär som vi sa från början. Thomas? Jag tycker serien är stark. Många bra hockeyspelare med, så jag tycker ligan är jämn. Nu har det blivit lite tricky mellan topp och bott tycker jag, och det var väl lite förväntat egentligen att det skulle bli så. Det ska vara så. Jag tycker det känns bra, det gör det. Vi rullar igång här som vanligt här när vi ska gå igenom ligan, och vi börjar på 14:e plats här då, Malmö. Jag tippar om 14. Carl Söderberg blir av med lagkaptensbindeln här, och det känns som att de börjar bra, men nu är de nere där de kanske blir kvar också. Thomas, vad säger du om Malmö? Ja, det var väl som vi sa från första början att de kommer att få det kämpigt. De hade ju en bra start till serien, men sen har de ju sjunkit som ett sänke. Det är klart, det har ju varit lite problem under flera år där nere nu med sparkar, coacher och hit och dit, och spelare som inte svarar upp till förväntningarna och så vidare. Och det här är ju inte heller bra kanske, att inte den största stjärnan levererar och blir fråntagen kaptens jobbet. Så jag tycker det är en märklig signal. Ja, det gör ju det. Det är ju trots allt en hierarki i laget. Så, och då, sen de som har varit bäst är väl egentligen de här Olofsson och Forsberg och deras fjärde line som har stått pall egentligen. Men annars så ser det tunt ut. Thomas Malmö. De var ju tippade egentligen som ett topplag året innan, och de har inte bytt så många spelare egentligen. Så det är väl, en kapten där har väl inte stått att känna igen tycker jag på det här. Men nu tror jag Händemark är ju duktig och en bra ledare. Så. Men med rent, ja, det är mycket som händer mycket där är säkert, som man inte vet innanför väggarna där. Men det känns som de har ett ganska stort lag, lite halvtröga emellanåt. Så det är väl det, tycker jag. Det kändes när de var som bäst för något år sedan, då krigade de hårdare. Det var ett krigargäng då. Ja, det blir ju alltid så nu när så går de över och tittar på tränaren givetvis, som är ny. Men jag kan tycka, jag pratar mycket med kollare, jag tycker att han är... Han låter bra. Jag har ingen aning hur han är som tränare, men det är väl det som är problemet kanske när du tar bort en kapten. Hur det kanske är att gruppen inte har köpt Söderberg längre, eller också är det så att tränaren köper inte hans sätt att leda laget. Så det där är nog någonting som de har en får reda på när allting är över, det tror jag. 13 då, Oskarshamn, och vi har Oskarshamn general manager här vid sidan här, Thomas. Då får vi hoppa det. 13 plats, och jag tippar Oskarshamn 12 här då. Kanske den bästa första kedjan i hela ligan, men resten. Ja, Thomas är väl bättre att svara på det, men man kan tycka lite synd om de som varit med i de flesta matcherna, men åkt dit på uddamålet och sådär, och det är lite typiskt då, ett lag i motgång. Spelar bra hockey, men tyvärr för deras del har det ju inte räckt riktigt än så länge, men jag tror ändå att de kommer att kanske klättra något steg, för det är fler lag precis ovanför som har väldiga problem. Thomas, ditt eget Oskarshamn? Ja, vi har en ambition att gå till slutspel, och det har vi fortfarande, inte tumma en sekund på det. Vi har en ruggig bra förstfemma, det vet vi. Sen om de misslyckas i match, tyvärr, så är det så att då har vi svårt att ta poäng. Det är väl det som har varit våran
vårt dilemma kan man säga. Men vi tror ju på det vi gör och vi har inte ryckt sönder någonting i laget och laget tror på sig själv och har bra genomgångar efteråt och går igenom och ser att de vilka misstag de gör. Och vi är inte rädda att visa misstagen för gruppen och de vill se vad de gör för fel. Och tyvärr har vi gjort väldigt mycket fel, så vi åker väldigt mycket fel. Och det är inte det här spelet som normalt aldrig så att vi kastar in en puck hit och dit, men det är inte det vi tappar, utan vi tappar på slarv helt enkelt på andra positioner. Så det, får vi bara ordning på det så, och vi kanske får en femma till som är med och producerar på ett annat sätt, så då är vi på slutspel. Levererar ett femårskontrakt här också med Karlqvist här också, och det syns ju, han har ju varit med några år, men nu ser man när han kommer in på isen, det är ju en klassspelare med fem år. Hur mycket klausuler finns det här? Klausuler har alla som har ett långvarigt kontrakt. Sen när vi ska utnyttja den klausulen så blir sportchefen dum i huvudet. Så är det ju alltid varit, men det finns någon tanke bakom med en klausul. Jag är skitnöjd om jag skulle ha Karlqvist kvar i alla år givetvis. Vi ska få honom att trivs så bra som möjligt i Oskarshamn för att han ska stanna, men att det finns klausuler med det gör det. Men inte de första åren i alla fall. Så vi har nytta av den i det. Han är värd alla pengar. Nu har det väldigt mycket pengar som stod i tidningen, men riktigt det är han inte. Men han är värd pengarna. Han ligger i toppen i skytteligan år efter år. Ni ska till slutspel? Ja. Vad säger du? Vad kommer de att kvala här nere i Oskarshamn eller vad tänker du? Nej, jag tror att de kommer att klättra lite grann. Om det räcker till slutspel får vi väl se. Men jag tror inte att de kommer att vara bland två sista, utan de kommer att avancera några steg, det är jag övertygad om. 12 HV71, tippar jag 8, har tagit in en hel del spelare, tog in två ytterligare här nu häromdagen och släppte två grabbarna, bröderna Davidsson, till Finland och försöker att skruva det här, jäklar vilket jobb han har, Tommy Samuelsson där nere med det trycket bakom också, det är inte så lätt att komma tillbaka. Nej, det är det absolut inte. Men det är klart, de ligger på och de försöker att förbättra och sådär. Och ingen kan väl anklaga dem för att de inte gör något. Och det är klart, upptäcker de att vissa spelare kanske inte är SHL-spelare och då försöker man att byta ut dem. Och förhoppningen är för deras del då att de får in något som är bättre. Så, men det är ingen dans på rosor att komma in som nykomling, så även om det är ett gammalt klassiskt SHL-lag. Men har du varit ur ett år så det är inte så lätt att komma tillbaka. Så. Thomas, du har ju varit där nere med och etablera här nu då, Oskarshamn. Vad säger du runt HV71? Ja, de börjar med väldigt mycket allsvenska hockeyspelare i SHL och den är otroligt svår. Han löste ut den här stycken. Kanske skulle behövt löst ut när fler, men det är alltid svårt att börja med en mycket allsvenska hockeyspelare. Förväntningarna steg och helt plötsligt så tyckte de att de var väldigt bra helt plötsligt, tror jag. Och det, nu har han ju köpt på sig och ligger bra med före 15 februari när paniken började komma. Jag tycker att han har gjort det vad han kan som sportchef och gett Tommy förutsättningar till och klättra helt enkelt. Jag tycker att de har kanske inte hade tagit alla nyförvärv, men visst har han plockat många bra hockeyspelare, så är det ju. Och då ryker ju många på efterhand, det, så är det ju. Vart hamnar de, tror du? Ett hack bakom oss, alltså det måste ju bli 11 då. Vad tror du, Thomas? Vart ligger de där de ungefär där kommer ligga? Ja, det är väl... Det är svårt att säga. Faller de bitarna på plats för dem nu och de här har fått lite erfarenhet av vad SHL handlar om, så kommer de nog kanske kunna avancera lite grann, men jag tror inte att det är ett slutbeslag. För HV har ju varit på nivå med Färjestad här tidigare, stor klubb om vi säger, inte under så lika lång tid, men under ett antal år. Hur lång supportrar och alla, hur långt tålamod har de, tror du? Ja, de har nog ganska, än så länge tror jag inte det är någon fara. Sen får man ju se det på slutet, ligger de kvar där de ligger nu i slutet, då kommer det säkert att höras i Jönköping, det tror jag. Elva Brynäs, jag tippar dem 10 där. Brynäs, det har varit väldigt mycket upp och ner där, Mikko Manner.
Han skade på Rudin och Larsson, det kostar ju, vad säger du, Lindbäck kanske inte heller har varit toppmålvakten då som skulle ha spika igen och rädda mycket poäng åt dem här. Vad säger du Brynäs där, Thomas? Alla lag är beroende av sina bättre spelare, så är det. Även vi, även Färjestad, det kan inte vända. Det är formulär ett år det. Ja, försvinner Johan Larsson, man kan säga mycket om Johan. Ibland tycker inte att han är med och producerar och han gör inte det, men hallå vad bra han är i spelet. Om man följer honom i varje byte så är han ju grym, och han är grym att få med sig gruppen på. Du gör ingen slarv när Johan spelar med, för han tar det direkt. Så han betyder ju lika mycket som det gör när Färjestad bort någon kille så sett. Rudin har ju varit borta också. Vad tänker du framtiden där i Brynäs då? Ja, de är samma som oss. De är beroende av att inte få skador. Nu har de tagit Jakob Blomqvist, som är ytterligare ett komplement in i en kropp in i truppen. De kommer ju kanske ligga där. Vi är ju där nere, och det är ju ingen av de lagarna där nere som kommer att ta några jättekliv, utan vi ska vara nöjda med en del av att den klarar ett nytt kontrakt och slipper den där paniken där nere längst ner. Brynäs, Thomas på dig. Ja, jag håller med, och det har vi ju sagt hela tiden, eller jag i alla fall, att de kommer att få det kämpigt i år. Och de har ju också med sprattlat till lite i början, men jag tror de får se upp. Det har väldigt mycket himmel och helvete där, ja, under den här vintern. Ja, igen. Förra vintern säga. Också. Ja, så att, och det är klart att har de sina bästa spelare skadade så är det ju kännbart i en ganska smal trupp, så att nej, jag tror att de kommer att få det kämpigt. Mm. Tia Linköping, jag tippar om 11 här, fyller på efterhand, här gör man ju med olika tar Palmo härifrån Örebro bland annat. Man har ju väntat på att det ska bli någonting för Linköping och bättre, men de hade ju för många herrans år sedan av Weinhandel och Mårtensson, då spelade man i toppen, sen har man Linka Lavart, men sen dess har man inte varit med på den yttersta nivån. Nej, och man tycker väl kanske att i år ska det nog gå bättre än fjolåret, men det vill sig inte det riktigt. Nu har de ju kryddat ganska hårt på backsidan där med Hultström och Fantenberg och så vidare, men nej, de får inte till det helt enkelt. Nej, de har ligans bästa målvakt. Otroligt beroende att han är hel och fräsch. Sen har de ju, när de fyller på så där, så tror jag det mycket av det är väl ett tryck utifrån som gör att det är svårt att få några borta, så känner jag att det är tvungen att fylla på väldigt. Men de har gjort satsningar, men det har inte blivit som man tänkte. Nej, så är det. De har satsat, och det har satsat otroligt bra i år också, om man ska ta rent ekonomiskt, så ligger de med där uppe. Men ja, nej, de har inte riktigt varit där och lyckats, tycker jag. Sen är det ju som i år, tycker jag väl att målvaktssidan har varit med och plockat poäng åt dem. Ratti är ju en kanonspelare. Men de spelare som du har plockat in, du har lagt en nolla till på ett par stycken där då för att få till era, jag tänker på Somela till exempel, finlandare. Ja, de ska tjäna pengar idag, och det är de vi ser, de vi kollar på. Det vi måste få bort. Många som kanske tjänar för mycket pengar. I alla fall tycker jag det är så i Sverige idag, att vi måste få hit klassspelare, och vi ser vilken klass det är på. Somel hade ju aldrig tillhört oss som KL hade funnits till exempel, då han spelade i KL. Och det är Rickola, och det är ganska många. Jag kan tänka mig att Teddan Lennström hade inte heller spelat i Färjestad om det har varit så, om det hade funnits ett lukrativt kontrakt i KL. Så jag tycker att de ska tjäna pengar. Sen är det vad vi som förening har råd med, men då är löneskillnaden är ganska stor mellan toppen och botten. Men Linköping blir det någonstans, tror du? Ja, det är ju frågan om hur det, ja, det tror jag. De kommer att vara där, för de har bra lag. Men fortfarande är de väldigt beroende av, för mig, hur det går på målvaktssidan. Thomas, du blir kvar där. Ja, om man ska dela upp serien i tre skikt, så tror jag att de kommer att vara i bottenskiktet i så fall. Nia Rögle här, jag tippar om 3, har inte fått igång. Det är ett lag också som har gjort de senaste säsongerna, byter mycket spelare och fyller på. Men det har varit en konstig marknad här, jag vet inte, tiden har gått, men nu kanske de har fått det att lossna lite grann. Men Everberg borta länge, Sar borta en hel del, ja, det har varit tufft. Britén för säsongen ser det ut som.
Ja, nej, de har ju haft en väldig otur med sina kärnspelare, att fått långvariga skador, och det är klart att det har ju märkts på resultatet också. Nu. De har märkts på Abbott-bröderna också att det inte ja, men det blir ju, att jag tror att alltså, de sista åren har de varit riktigt bra, och de förväntningarna, man sänker ju inte förväntningarna år för år, utan tvärtom då, så har ju en tendens till att höjas då, man har gjort det bra, så nu blir det vårat år liksom, och sen går det snett från första början, och då kan det bli lite panik så där, men nu har de ju varit bättre på slutet, så att jag tror att de kommer att klättra. Vi pratade ju bara i försäsongen här, Thomas, och då sa du Rögle rätt på det här, sa du. Ja, men de är mycket yngre. De har Skellefteå och plockar in mycket yngre och tror att de ska få en uppgång på det. Skellefteå har lyckats med det, men inte Rögle. Så det, och där har de ju märkt, så nu har de ju flyttat runt lite grann i laget och plockat in en nya spelare och börjar väl få lite förordning på ett, kan jag säga, som kanske varit väldigt snedbelastat förut, och nu tycker jag väl att de börjar få ordning på ett, och de har ju bra hockeylag, så jag tror att de kommer bara klättra där, gör de, och sen kommer de säkerligen att plocka in någon efterhand. Det är ett topp 6 lag. Ja, det är det. Det tror jag också. Mm. 8 Luleå då, jag tippar om 5, var i en SM-final här förra året, vi har pratat om det varje gång, och tappar Omark, och ja, det är väl egentligen Omark som är det stora tappet här, det blir ju som en riktig baksmalla där borta senaste som, för det har ju inte kunnat ersätta här. Nej, jag går med. Och det sprider sig ju på försvarsspel också sen, så att jag tycker ju att de är täta, och han har ju ett spelsätt som är speciellt. Det tog de till final, så kan jag inte säga så mycket om det. Det är klart att Omark gick in och bröt ett mönster förra året för dem. Som spelar idag så gör du inte mycket poäng om du spelar i Luleå. Det finns ingen uppe i toppen i skytteligan förutom Omarken om du går tillbaka 10 år. Det gör lite mål och släpper in mycket, ja, mål. Så är det. Och det, han har ett strikt spelsystem. Nu har det varit bedrövligt i powerplay, så det har ju varit det som har varit negativt för dem. Att det är ett bra hockeylag det är de. Jag tycker de har riktigt, riktigt bra backsida när de är fullt bra målvakt. Så, men de behöver också vara fullt för att vara med där uppe i toppen. Så sett. Så de har ju plockat in en stycken de också. Ja, Mario Kempe och Somela, nej. Komarov ska jag också räkna med, för han är också ditplockad efter han. Kempe och Sallinen tänker jag på här då, men då är trycket hårt på sportcheferna också där när ni plockar in de spelarna. Ja, man känner, alltså har man ekonomiskt utrymme så känner man ju att man är tvingad till att göra något, för det även om man spräcker budgeten lite grann kanske med ett tillskott, så kommer det kosta ännu mer om man åker ur eller att man hamnar där nere. Så att, det är väl så man resonerar oftast. Kommer det att ge, de kommer att vara ett topp 6-lag tror du? Ja, tveksamt, men att de kommer att avancera lite platser, att de är topp 8, det tror jag definitivt. Mm. Ja, topp 8 är de, det tror jag. Mm. 7 Leksand. Tippar jag 7 har ett jäkla offensiv, mycket bra forwards, i alla fall på pappret inför säsongen, men har inte lyckats riktigt framåt heller, och ojämnt, svårbedömt Leksand tycker jag. Han hade ett problem med att det var många som stack över. Då vet du inte vad du ska värva in, för kommer de hem så sitter du på väldigt mycket forwards. Heinemann är en av dem. Så sitter du med väldigt mycket forwards, och då är det en balansgång hur du ska värva där. Ska du plocka in eller hur länge väntar du? Sen när plötsligt kommer det hem någon, och sen har han då värvat, så han har varit så nöjd att det är väldigt mycket forwards. Men då har ju alltid varit skador. Då är det positivt. När de är alla 14-15 där som sitter där och 9 backar, då är det inte positivt. Då är det alltid, även om jag säger att det är bra med mycket folk, det är alltid gnäll. Konstant på de som inte spelar. Det finns de som har mindre istid. Han matchar ju väldigt hårt. Mm. Även om han har väldigt mycket forward så matchar han ju grymt hårt. Han är väl en av de coacher som matchar hårdast per minut, tror jag, per spelare på toppen. Så bra lag har de, det har de helt klart med. Läggs på dig, Thomas. Ja, nej, men det är väl en liten besvikelse för dem själva i alla fall. Och sen skulle ju Rivik komma hem och verkligen sätta tryck på det där, men han har väl inte riktigt svarat upp till förväntningarna än i alla fall. Han kommer väl kanske, men
Nej, jag tror att det är en besvikelse så här långt. Och jag kan väl tycka det också, men jag tycker inte att de är liksom ett topp 4, ett topp 6 lag, utan de ska vara där i mitten någonstans. Säger du runt vart de ska vara ungefär? Nej, ja, det är Luleå och de tycker jag som är Rögle kommer att gå förbi båda två, det tror jag. Mm. Sexa Timrå, tippar jag 13, det är årets sensation. Jättebra framåt, har ett lite tuffare bakåt, tyckte man när säsongen började med målvakten Jakob Johansson har ju varit femstjärnig för dem och så gjorde man någon trade där så på backsidan. Och, men nu känns det där vi sitter idag som att nu kanske deras första lilla svacka är inne. Är här nu. Mm, de har en målvaktssida som jag var skeptisk till för att vara med i toppen. Men han har överraskat och han har gjort så att de har varit med och känt trygghet i försvarsspel. De är väldigt få på backsidan. Nu tråkar de in igen, men de är väldigt känsliga för back eller skador på där. Men forwardsmässigt så är det inte många lag i SHL som slår så över 3-5 som är bättre på forwardsidan. Det är det inte. Timmer då? Ja, nej, men de har ju överraskat så här långt, men nu har det gått lite tyngre på slutet och det kanske börjar att gå mer åt det hållet man trodde från början. Men de har ju några riktigt bra pjäser som drar laget, så att de kommer nog att klara sig från bottenskiktet, men det blir ett mittenlag i slutändan, tror jag. Men alla lag nästan har åker på förlustsviter och så här. Det gäller att få dem så korta som möjligt. Ja, absolut. Ja, men det är ju det som tar Växjö till exempel. De har inte 3-4 förluster på raken, utan de har en eller två och så studsar de tillbaka. Och det är ju det, alla lag jobbar ju på det, att den dagen det går lite tyngre, då ska man kunna göra en bra bortamatch till exempel och kanske vinna med 1-0 eller 2-1 ändå, va? Men framförallt inte att den får en lång svit med förlustmatcher, utan precis som du säger, man försöker göra de perioderna så kort som möjligt. Mm. Ni Thomas i Oskarshamn har ju också haft eran, men hur, det är klart det är olika för olika lag, men hur jobbar man när man börjar hamna där? Jag har ju haft varje år, så det är ju ingen, det gäller bara att vara lugn, säger jag. Det är ju media, även om vi kanske har en väldigt låg budget kanske mot en andra lag, så förstår ju inte fansarna det riktigt, att det kan vara på det sättet. De vill ju att vi ska vara med där uppe, givetvis. Jag har ju haft 2 år på raken, jag har tagit rekord, så det är ju 16 matcher. Ja. Från match nummer 8 fram till 16 har ingen aning vad som hände, för jag kommer inte ihåg. Det hände för mycket då i skallen. Nej, men visst, det är så att det är ju inte kul, men det gäller att ha en tränare som går ner med ett lugn, att spelare köper tränaren, att spela det en fortfarande. Även om man finns. Har de matcher i baken. Ja, där är det. Jag tycker att i alla fall hos oss har det varit lugn. Jag tycker att serien i år är så pass bra, så det är inte många lag som jag tycker har drabbats av en längre förlusttrend. Det är när deras bättre stjärnor försvinner. Då går det ner i ett sänke lite grann. Och så fort de kommer tillbaka så studsar de rätt igen. Så det är skador som styr svackare i år, tycker jag. Mm. Timrå, kommer det vara kvar topp 6 eller? Ja, de har bra lag. De har riktigt bra lag, alltså på förvarssidan. Och fortsätter han med duktig mål så kommer han inte vara. Topp 6 är de inte, det tror jag inte. Men de är väl ner mot 10 där, kan jag tänka mig. 11 måste det bli där, som jag sa 10 på mig. Thomas? Ja, nej. Ja, kanske 6. Mellan 6-8 där någonstans. De blir där i mittenskiktet. Okej. Okay. Femma Färjestad, det tar vi om en liten stund. 4 Örebro då. Jag tippar om 9. De har en back, Filip Holm, som poängkung, och det har ju varit lite stökigt där också. Det går spelare in och ut, men de har fått lite segrar på slutet. Ja, det har de fått, men det är Örebro är väl lite så att de kommer in i sina sviter åt bägge håll. Det är vinstsviter och det är förlustsviter och det är lite sådär. Nu har de ju haft en bra trend ett tag, men ja, jag vet inte. Jag tycker de är svåra att förstå sig på. Jag tror inte att det är topp 4-lag i slutändan. Nu börjar det tjafsa som coach och allting sånt där till nästa år, och det blir liksom aldrig lugn och ro på något sätt, utan det är alltid någonting. I fjol var det Kovacs och allt vad det var, och det var massa tjafs sen där, så att
Men jag tror att de bättre än vad de är nu kommer de inte att bli. Jag tror snarare att de kommer att droppa några platser. Ja, vad tänker du där, Thomas? Ja, de har inte varit bra nog, kan jag säga, för han kanske på sista 10 omgångarna, de här bättre, Bromé har inte varit och Avel, så han det börjar ju trögt också. Ja, men nu tycker jag de har studsat tillbaka. Sen är det aldrig bra i en förening när det inte är en förlängning på gång i december på en tränare. Då vet han att han inte ska vara kvar. Det är bara rent krasst att det funkar så. Och det vet ju ofta spelarna, det kanske inte bryr sig på samma sätt, men det är på något vis så blir det så i en förening. Sen kan en sportchef som jag heller inte har skrivit på än, så ofta som du inte gör det i god tid, så det är ju ingen som vet. Så vet man säkert Thomas också, det är känslan som blir i januari när du inte har hört någonting och så jobbas det lite bakom ryggarna på det där, så det kanske var lite, kan det vara tufft. Ja, det kan ju bli av med hela. Så vet inte jag hur det funkar där, men jag vet hur det funkar i, oftast i andra föreningar. Men det kan ju hela ledarstaben kan ju försvinna där. Ja, så är det. Jag tycker att om man ska titta i ledarstaben så tycker jag att Termell, han gjorde bra jobb i Växjö. Han smyger med nu också under radarn och får ihop gruppen och är med. Och jag tror han är riktigt, riktigt bra att ha med sig i en tränargrupp, det tror jag. Mm. Vad säger du om den situationen? Nej, men det är aldrig bra. Man kan säga att man stålsätter sig, man bryr sig inte och så vidare. Men i medgång så är det ju inga problem. Men sen så fort det börjar gnissla lite och det börjar gå rykten och folk bildar sig sin egen uppfattning och så där, så det är klart att det påverkar. Det är bara så det gör det. Det kan kosta en säsong där det är. Tre Frölunda, de tippar jag. Fyra har ju börjat fått att rulla igen här nu. Frölunda har tajtat till det en aning och Lars hade man ju förväntat sig väldigt, väldigt mycket av från början, men han har inte varit lika bra som man väntat sig. Men det andra spelare som har kommit in är Borgman, får man tillbaka igen bland annat. Och så, nu känns det på G lite grann för Frölunda faktiskt. Ja, de var ju inte lite... bara tomgångshockey nu. Nej, de var ju lite sega i början och lite sådär blandade och gav lite grann och började spekulationerna om det var Rönnberg som hade varit för länge och så vidare. Men de har ju haft skador och spelare har behövt lite mer tid på sig att varva upp. Men Johansson i målet också var väl inte riktigt vad de hade hoppats från första början. Men det känns som att det var hela försvarsspelet där som... Ja, det ena är ju det andra, men nu ser det väl ut som att de är på rätt väg och de kommer definitivt att vara med i toppen när det drar ihop sig. Frölunda, Thomas? Ja, de är bra. Det är lite samma spelsystem som inte kanske system, men strikt som både Luleå och de går. Det ska inte vara mycket annat än att jobba hårdast så vinner du hockeymatcher. Så det, sen om ni vinner guld på det i slutändan, det vet jag inte, men att de är bra, det är de. Och Joel är en bra ledare i den där gruppen där. Men det har varit tomgångshockey i flera år här nu. Samma spelsätt, samma system. Så det, det är ju, det ska ta dem till guld för att vara där. Nu vann de guld för några år sedan, men jag vet inte hur många år sedan det är. Men... Ja, det har han. Så det är viktigt att en vinner, när en har de uttalade målsättningarna, att du följer för att vinna någonting, så är det viktigt att titta över vad du har för sätt att spela, tycker jag, med alltihop runt omkring. Sen är det kanske inte den målsättningen en del klubbar har, men jag kan tänka mig att Frölunda ligger och vill ha ett guld, det tror jag. Men tittar den utifrån så känns det som Frölunda tyckt. Vi skruvar på allt hela tiden. Vi har ett jättebra campus där vi kan träna och vi tränar bra och alltihopa, men det gäller ju vinna hockeymatcher också. Ja, det är det. Och den får inte bli för synad i men möter något lag, givetvis om det är så att du ska gå för guld. Då gäller det att hitta ett sätt att vinna. Jag tycker Borgman visar väl givetvis på backsidan där. Jag tycker att han är faktiskt det finns några stycken som jag tycker ligger uppe på en helt annan nivå, och han är ju där. Tuff, lite övertuff ibland, men bra är han. Mm. Tvåa Skellefteå tippar jag, etta. Kanonroligt att se det lagen när de får rulligt mycket bra offensiva spelare. Och då har de Linus Söderström också till Gustav Lindvall då, som på målagssidan. Bra backar med Pudas där som ett riktigt ass, och framåt har de ju rejält med bra hockeyspelare Skellefteå. Du hör ju på namnen vi nämner, de ska ju inte spela i SHL normalt, så det är ju kul att de finns här. Mm. De har lyckats med att föryngra och fått in yngre som tar ett kliv. Fått hem duktiga spelare tycker jag på. Jag är imponerad, Skellefteå har imponerat på mig i många år, och jag visste att jag hörde på intervjun på när de mötte
oss tragiskt nog. Hur sportchefen sa att de låter inte barn slå iväg en puck, utan det ska spelas ut. Men annars får du vända hem, och där lär de sig från barnspel. Mm. Jag tycker det är starkt i en förening att klara av den och få alla att lyssna på det och verkligen lägga ner tiden på den. Så det är imponerad, jätteimponerad. Färjestad var ju guld 11. Sen, om man räknar åren efter det, så är det ju Skellefteå som har regerat och fick upp många spelare 90, runt 90 och 91, 92 och så här, som har spelat i NHL och massa. Nu har de på gång lite nytt ytterligare igen då. Det tar ett tag att få tillbaka det där. Ja, men det går ju lite generationer. Mm. Men de är ju väldigt duktiga på att utveckla spelarna, och även de som de plockar dit får ju oftast ett lyft. Men årets lag består ju av en härlig mix. Du har ju både lite äldre rutinerade och som kan gå i bräschen, och så fyller de unga på. De är ju helt oblyga, de går ju in och tar för sig direkt. Så att Skellefteå får man alltid se upp med. Men av favoriterna? Ja, absolut. Tycker jag. De har bra, två bra, riktigt bra målvakter som kan ställa till det. De är inte så De är inte så känsliga på en skada på en målis. Växjö då, etta, jag tippar om sexa. Jörgen Jönsson leder det här gänget, och backsidan, den är ju så bra så att den höjer nästan hela laget bara den nu. Ja, man brukar säga att styrkan ska komma bakifrån, och de har ju det försvaret så att de kan ju klara och vinna matcherna med 1-0 eller 2-1 sådär. De behöver inte göra sex varje gång för att vinna, utan de har ett stabilt försvarsspel. De har ju hittat sitt sätt att spela hockey på. Kanske inte så snabbt som de flesta lagen, men de är väldigt puckskickliga och de har bra powerplay och ett bra försvarsspel. Så att de är i toppen för att stanna, tror jag. Växjö. Ja, backsidan är enormt bra. Det är han. Och sen har han lyckats i år igen, Evertsson, tycker jag, med intagna på forwardsidan. Så han har säkert... Kalle Kosila plockar han in här från ingenstans. Nu vet jag att det är fler som är med och bjöd där på det. Det vet jag, men så det är ingen... De flesta namnen som finns, det har vi fått allihop. Sen är det olika vad vi kan lägga fram i en, och vad en spelare vill i sin karriär. Så det, att han skulle få det ut... Det är pengarna och rollen eller som... Ja, utslaget på honom, det kan du aldrig räkna med givetvis. Men det är ju att han har varit väldigt, väldigt, väldigt bra. Robert, men de har faktiskt inte, om du tittar på det, så är det inte många puckar som slås fel utan en back där. Då vänder de hellre hem och så börjar de om på nytt, och de är så otroligt spelskickliga på. Så jag säger, det är ett lag som ligger under med 1-0 eller 2-0, och de vinner inte mot Växjö. Nej. Det gör de inte, du måste nästan få första mål mot Växjö. Robert Rosén igång också bra. Ja, det är Sveriges sista hockeyspelare som inte kan åka skridskor snabbt. I det systemet vi spelar i Sverige, och han är unik, vad bra han är egentligen på och passar så bra in i det. Ja, det gör han, och det är ytterst få som klarar av det. Han är fruktansvärt bra, så att säga. Växjö. Ja, nej, men det är det vi har sagt, att det är ju, de spelar inte så snabbt som de andra lagen, utan de håller pucken inom laget och de är väldigt puckskickliga, och de lägger tempot på en nivå som det kanske fler lag skulle ta efter ibland, att man inte skruvar upp ett tempo som man inte klarar av riktigt, utan det är bättre att sänka tempot då, så man kan ha bättre passningsspel och så vidare, och där lyckas ju Växjö. Sen brukar de ju alltid förstärka ytterligare efter årsskiftet, det har de gjort de sista åren, så att det här laget är säkert inte det som spelar, ja, men, och nu, sista matchen. Nu är ju laget fungerande, och då är det enklare att stoppa in. Då kanske det blir ändå bättre den här gången. Ja, de vet väl i så fall vad det är de behöver nu. Nu går de bra, men det kanske finns någon position som de skulle vilja förstärka ytterligare. Då har de säkert ekonomiska muskler till att göra det också. Det är ju så de brukar jobba. Så det ska bli spännande att se. De kommer vara med länge. Ja, absolut. Ja, det är det. Jag tror på Växjö mot Skellefteå i final. Inget dumt tips. Vi har Växjö, Skellefteå, 1, 2, alltså vi Frölunda, 3, och så har vi Färjestad, 5 här nu då. När vi kommer in och går till juluppehåll här. Och,
jättemycket skador och det har ett Färjestad och så, men på något sätt så har man hittat vägar att vinna och det känns som att de har fått ett bra fundament på något vis, den rasar aldrig igenom. Nej, men jag tycker att Demitel har gjort ett grymt bra, han tog SM-guld förra året. Trots allt så var det väl kanske Jakobsson som byggde det där laget och det blev väl i år kanske lite framtungt ekonomiskt. Så. Det är väl därför inte kanske riktigt en del spets tillkomst som det var förra året i det där. Om man ska se det så. Men jag tycker att få dem hem Jakob de la Rose här nu var en förhoppning. Så då är de med och fightas om det igen och behöver vara skadefria. Tror du han kan komma hem redan nu? Ja, de är sex. De kommer att plocka in ytterligare en utlänning där. Och i vissa matcher så spelar han ju inte. Nu tyckte han var riktigt bra i landskamperna. Så det vore en grym förstärkning att få i. Om de får in det nu, helt klart. Mm. Börjar öppna plånboka lite. Färjestad i stort här när hösten flöjt. Jag håller med. Jag tycker de gjorde det väldigt bra. Ibland är man ju rädd för att det ska bli en smäll efter ett guld. Så där, att man inte riktigt är på hugget från första början. Men jag tycker de har haft en bra höst. Blandat och gett lite grann. Men stora hela klart godkänt. Sen kommer ju skadorna och det är klart att vilket lag som helst märks det ju på om man blir av med sina 3-4 bästa spelare. Det är klart att det går ju någon match men det går ju inte i längden. Så att, vi får väl hoppas att de börjar komma tillbaka här nu. Och då ser det ju betydligt ljusare ut igen. Mm, sen spelare som August Gunnarsson och Bergqvist och den sidan, de har ju också fyllt på med istid. Var tvungna att använda dem mer. Ja, det har ju varit en bra tid för dem att få mer istid och ta större ansvar och så vidare. Så att det är klart att det är inget ont utan att det har gått med sig. Men man vill ju alltid mönstra det bästa laget. Thomas, det här med att spela när det blir mycket skador och man får belasta andra spelare mycket. Det har ju förhärligt fått gjort det här nu då. Vad tänker du där? Jag tycker att de ska belastas med mycket speltid, de som är bra. Mm. Och de lär sig att spela på ett annat sätt givetvis. Sen inte kanske på, för skador kan alltid bli. Sen ska man aldrig räkna skador om det. Jag säger 4-5 stycken som är kännbara för Färjestad kan jag tycka. Mm. När jag säger att det är 9 skador så är det en del som det går att byta. Men om Linus är skadad, då räknar du ut som en skada? Ja, det gör jag. Då räknas han tycker jag på. För då ska han ersättas med någon som då vill ha mer speltid. Då är det egentligen för att se om han ska vara kvar nästa år i stort sett. Har han någonting att satsa på, funkar han även nästa år, 2 år. Då får han se på ett annat sätt. Men visst, det är ju de som är... Så vi kan räkna som det är nu som var i helgen så kan jag tänka mig att det var 4 som jag räknar som... Som är riktigt borta. Bärande. Som är borta, ja. Sen de andra fylls på. Som gör bra. Men de 4 de är bra. Riktigt bra. Vi tittar målvaktssidan. Hildeby Tomkins. Det känns okej, tycker jag. Ja, mycket bra. Jag känner lite grann att det kanske skulle visa mer. Jag vet inte vem de har som uttalar detta egentligen på. Jag tycker det borde vara Tomkins, va? Ja, det känns väl lite så eftersom man känner lite mer i lönekuvertet. Men den andra är duktig också, men i slutändan nu när den börjar närma sig och behöver klättra lite så kanske du behöver ha en lite mer utpräglad etta och låta den andra stå med någon gång då och då. Men. Vad säger du runt målvakt till, Thomas? Ja, de har gjort det bra. Jag tycker inte att de har varit kanske topp i ligan, men helt klart godkänt. Backsidan då, Lennström försvann. Färjestad har inte Wikstrand och som Thomas var inne på lite framtungt kanske man får man tillbaka Lennström, nu var han på isen vi såg det förut här och skulle man få tillbaka Wikstrand också då har man ju helt plötsligt Wikstrand i form, då har man ju plötsligt en väldigt bra backsida. Då ser det helt annorlunda ut, ja. Och det är ju bara att hoppas att de kommer in här och att Lennström, han är ju fräsch förutom den här skadan nu då, men han har ju varit igång hela tiden. Wikstrand är ju väldigt länge sedan han var fräsch, så att vi får väl hoppas att han har skött rehaben här ordentligt och får han några matcher då så är det klart att det han blir en bra spelare. Mm. Nyström också på gång där. Ja, Nyström har ju varit fantastisk. Får spela på pointen här lite grann också. Ja, nej, men han har ju varit fantastisk. Han har ju tagit jättekliv och han har ju vuxit ut till en av de bästa. Så att
Nej, han hoppas jag verkligen att han slipper skada. Mm, vad säger du baksidan där? Nej, om Teddan man får tillbaka... Teddan betyder grymt mycket. Wikstrand, men han har mycket att bevisa tycker jag. Han hade mycket att bevisa när han var på slutet när han spelade också och kom hem för att vara den toppbacken som vi räknar med. Han var bättre innan han kom ja, hem. Ja, det var han. Och sen givetvis är det positivt. Kommer han tillbaka till den nivån? Då var han ju med på 6-7 backar i landslaget på VM. Så visst är det en bra back när han är fräsch. Men han har mycket att bevisa innan han är där. Nyström tycker jag har varit grymt bra. Mm. Titta på det och du som sportchef då, när man ser att man har från kanske Länström borta ett tag och sen så kanske ha på väg Wikstrand tillbaka in. Det är lätt att stressa på det, eller hur tänker man? Det blir en jäkla skillnad om han skulle komma in. Alltså, ja, nu är det bara positivt om Wikstrand kommer, för han kostar inga pengar just nu. Han är ju utförsäkrad, vad tänker du? Han går på försäkringspengar. Så han är ju ingen kostnad. Den dagen han träder in i spel igen så är det ju så, vad ska du värva in? Eller blir han hel? Vilken löneklass ska du lägga dig i? Mm. Den kan jag inte riktigt vad de har för budget, vad de har kan gå över i så fall. Men när Wikstrand kliver in i spel så är han fullt före i arbete och då ska han ha ut en lön som är hög. Mm. Och då är frågan om de anser att de kan ta in en på den nivån. Så det styr det lite grann. Mm. Forwardsidan då som vi pratade om, Delaros försvann ju, Rydahl försvann ju, och ibland har ju man haft både Linus och Ejdsell borta. Det är tunga tapp då. Ja, det är det storleksmässigt. Det är lite de stora också, som försvinner. Jakob har ju aldrig varit en sån som sprutar in poäng så sett, utan han har ju, man kan säga att han bara som tog bort Omark i så många sekvenser tycker jag på. Måste jag säga, han gjorde Omark trött. Kanske han spelade han alldeles för hårt, men han gjorde Omark trött. Han tycker jag är oersättlig på den positionen i Färjestad tycker jag på. Så det är väl bara positivt, får det hemma han så är det ett jättelyft. Forwardsidan Thomas? Ja, de blandar och ger lite grann tycker jag. Vi har varit inne på att det finns sparat. Ja, det, vi tyckte väl där sist att det fanns några som har lite mer att visa upp, men matchen i lördags jättebra i början, bra tempo, bra passningsspel och så där, men sen mojnar det ut lite grann. Det är inte riktigt det där snabbt på mål och bra avslut, utan ibland så kanske det är lite för mycket duttande och sådär, men där är ju Linus och Ejdsell viktiga, de är ju lite mer på mål om man säger, och tunga att möta så att det är klart att de saknas ju en sån match där det blir ställningskrig liksom i lördags, men i det stora hela så tycker jag väl ändå att det är godkänt. Mm. Viksten och Nygård är ju killar som i närtid har gjort över 20 mål. Det finns lite sparat. Ja, nu kommer det ju fram ju att Viksten har haft problem också och spelat halvskadad och sådär. Och det är klart att sånt vet ju inte vi som sitter vid sidan om. Men då finns det ju en anledning till kanske. Han har ju varit så jäkla bra i ett par år här så man hade väl lite högre förväntningar än vad han har visat upp hittills. Men det är ju viktigt att han är frisk och hel. Då har man ju ett sparkapital där också som kommer att bli behövligt framöver. Resten av övrigt forwardsidan om vi bortser från centersidan. Nej, de är bra. Jag tycker många som är bra. Men det är alltid det med powerplay som är. Wikstrand vill säkert ha en roll där och Lindqvist vill ha en roll. Och det är ganska många forward som vill ha en roll längre fram. Och idag kör kanske första powerplay 1-25 typ. För att de vill nästan trötta ut den boxen som är. Och börjar de byta för tidigt i powerplay och inte låter det powerplay gå lite grann så att det blir trött. Då funkar inte powerplay heller och då undrar de varför de spelar så lite. Och tränaren står och skriker att de ska byta efter 40. Då är det lite oroligt direkt i en grupp på vilka som ska spela och inte spela på powerplay. Så där Wikstrand kanske hamnar i en där han kanske skulle vilja haft kanske 1-25 i powerplay och lite mer powerplay. För att kanske producera mer. Men de har många bra powerplay-spelare i Färjestad. Marcus Nilsson, topp i ligan, nu är han. Ja, han är bra. Han är bra. Han är riktigt bra, det är han. En lirare? Absolut. Nej, han har varit jättebra i år.
med fjolåret lite i minnet så har han ju varit betydligt bättre i år. Och det är ju han som står för det mesta, liksom kreativiteten och farten tycker jag. Han har imponerat. Mm. Och tillsammans då med Lindqvist här och Wenström här som jag kommer lite på slutet här och hållit uppe fanan om vi säger. Ja, nej, men jag tycker att Lillis han har hållit en väldig jämnhet. Det är väl den kanske som har haft legat på högst nivå längst tid. Han har inte haft dem där upp och ner liksom. Utan han tycker jag har verkligen bjudit till varje dag. Nej, de är bra. Det är många bra. Jag tycker Åslund också fyller en ruggig funktion i man måste säga, när jag glömmer bort han när vi har tittat på ett powerplay så då ser man helt plötsligt att Åslund står där. Så men nej, han är, nej, de är bra. De är bra lag. Färjestad när de är fullt. Färjestad topp 4. Ja, det är de. Det tror jag också, definitivt. Mm, Växjö, Skellefteå, Frölunda, Färjestad. Det är mycket kvar här då. Vad blir viktigt framöver då, tror du, Thomas? Ja, det viktigaste nu den 28 är ju att fortfarande Teddan är sjuk, skadad och att... När ni möter Oskarshamn, ja. Ja, stämmer. Att de fortfarande är skadade. Men du har ju fått komma hit och vunnit någon gång också med Oskarshamn. Ja, ja. Förra året hade vi faktiskt mer poäng än vad de hade, så vi passar dem på ett sätt, men det gör mig ingenting om de tar nyår. Hur hårt är trycken på hockeyn i Oskarshamn? Det har ingen betydelse, säger jag, vart du är. Det är olika tryck, det är mer fans, men trycket är samma på... I bröstkörjen är det exakt samma. Du kan ju inte få mer tryck än vad du har i regeln. Sen... aldrig pratar ju hockey. Så, visst är det tryck, men det är tryck överallt. Vad jag tänkte säga, Roab, det jobbar du har, så är det tryck. Jag kan nog Thomas också säga. Och Thomas, du har ju varit med i det här. Går du runt på stan när ni har 5 raka förluster och 1-12 i målskillnad eller någonting? Går den ut och säger tjänare till någon då? Eller? Nej, det gör man väl kanske inte. Man håller en liten mer anonym approach kanske. Men samtidigt så är det... Ibland så är det ju så också, det var någon som sa att kan man stå där först på barrikaderna när vi vinst, då måste man också kunna stå där när det tar emot. Och ibland är det ju bättre att förbigå lite grann och ta skiten och sen lägger det sig än att man ska springa och gömma sig. Det blir för jobbigt. Mm. Alla känner igen den, är det Oskarshamn eller? Ja, det tror jag. Men det är många i alla fall, men det gör det. Sen är det ju som han säger, det måste ta... Vågar du inte ta media direkt, då är det ju spelarna som får skiten, så då är det bättre att ta skiten själv. Ibland så känns det som spelare, tränare slänger ut facklor bara för att få fokus på sig själv. Och, ja, och få är... spelarna och slippa lite av det där. Så är det ju, helt klart. Så det är, domarna hamnar också i en sits som är jobbig givetvis. Med mycket, och vi har möten konstant med domarna, så det har varit riktigt bra. Men... De är också tuffare. Hockeyn går fortare och fortare. Och de ska hänga med även om de är 4. Så det är en tuff situation. Ja. Thomas Röberg, general manager Oskarshamn. Stort tack för att du tog dig tid här. Tackar. Thomas Rönnqvist, legend. Stort tack för att du tog dig tid. Ja, tack själv. Och till er andra här, ni följer Glimt TV på Zappa, Tele2, Telia. Ni hittar oss på glimt.tv. Och nu kommer det ju lite mer program här runt jul och nyår. Vi kommer med 2 hockey här bland annat. Och ska vi se vad vi kommer med. Vi kommer att komma med något roligt med mellandagarna också. Så att, håll utkik, följ med och ha en god jul och ett gott nytt år. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.